Jag tycker om utmaningar. Jag är grottforskare i grunden och jag har klättrat sedan jag var 14 år. Och mina barn har fått växa upp med detta. Sitter jag i en kajak, det är lugnt, men ändå kan du få den här äventyret, upptäcka glädjen. För du vet aldrig vad som finns bakom nästa krön. Känslan vid Åsnen är avslappning.